Om det mot förmodan skulle bli en avkortad bana i årets kön runt, så är den alternativa målgången precis här vid Björholmen, som också är då en mellantidsstation för hela kön runt. När man väl är inne i Stigfjorden så är det inte mycket mer man kan göra än att segla så rakt och snabbt som möjligt. Inte tappa koncentrationen, inte tappa sugen. Och när man kommer hit till mållinjen, samma mållinje som förra året fast förbättrad, den är alltså bredare. Och om man inte har några båtar framför sig, då har man ju faktiskt gjort ett ganska bra dagsverke. Lycka till! Kör runt på Stängningsbaden. I år så kommer det hända massor i 2 dagar. Vi kommer redan på fredagen se till att det finns ett stort evenemangstält nere i hamnen. Där vi kommer ha allt ifrån skaljusfestival till underhållning. Det kommer hända så mycket hela tiden. Vi kommer ha bryggdans, vi kommer ha Charlotte Perrelli, vi kommer ha dansband. Vi kommer ha 2 stycken olika rockband som spelar både After Sail och sen på kvällen. Vi kommer ha prisutdelningar både fredag och lördag. Fredag för lilla kör runt och lördag för den stora tävlingen. Så jag kommer ha full puls i 2 dygn från klockan 12 på dagen till 3 på natten. Så kom gärna hit, det kommer bli kanon! Idag är det lite drygt 2 veckor kvar till Tjörn runt. 45:e året vi seglar Tjörn runt. I år har vi satsat ytterligare på att förbättra vår bana och vårt arrangemang totalt sett. Stenungsunds segelsällskap som arrangerar Tjörn runt har ju många aktiviteter under året, och vi har börjat kört med jollesegling, kölbåtsegling, och nu haft seglarskola i 5 veckor, och nu är det Tjörn runt som gäller. Och det är det som är toppen på hela året. Tjörn runt är ju, i förhållande till väldigt många andra regatter, så är Tjörn runt en tävling som vi önskar ska få så många familjeseglare som möjligt, men också tävlingsseglare. Så det blir egentligen är Tjörn runt till för alla, och alla kan vinna, alla kan ha roligt på Tjörn runt. Och det ska vara en riktig familjefest, det är vårt mål. Och det hoppas vi att vi ska få till även i framtiden.